Kan han komma hela vägen ut? Han fyller första intuitionen. Andra intuitionen långt ut på väggen. Över till touch and go. Yttre. Tredje zonen fyller den också. Men Jim Olofsson är där. Han är där. Jaha, han springer ut åt andra hållet. Ja, han ska nog plocka reda på sina delar. Flaggan lyfts. Men Jim Olofsson går vidare. Jim Olofsson går vidare. Olofsson är där. Kastar över. Välkommen tillbaka. Vi håller på att gå igenom bilen inför SM-finalen. Kul att köra bil. Så då, efter att jag kört, när man har haft isär allting, så då ska man känna på allting som har varit löst. Och det har gått att dra lite grann överallt. Nu har jag bromsarna kvar att dra bak. Och sen då börjar jag kolla över motorn fram. Så börjar jag höra konstiga ljud. Jag har ju hört att det har varit lite halvmuggigt ljud. Men jag tänkte, här har ju fått gå. Ifall ni lyssnar nu här. Och så. Vattenpumpen är glapp. Men jag tänkte, det kanske inte var det enda som var glappt. Då har vi även här. Remhjul. Som saknar delen där bak. Här också. Lyssna. Lagerras. Som tur hade jag en ny waterpump liggandes. Så jag ska bara ställa ett nytt sånt här av läger. För det är tråkigt ifall det är sånt här skär. Och så far remmen och så kan man inte fortsätta tävla. För en grej som kostar. Alltså bokstavligen ingenting. Så det. Sen vill jag inte ta lös oljekylaren. Den sitter fast på intercooler. Så då fick det bli en sån här fin lösning. I mitt lilla garage. Sen ska vi bara. Hoppas att det mesta sölet hamnar där i. Och inte där och där. Som det brukar göra. När jag håller på. Men annars börjar framsteg. Dekalerna borta på sidan. Alla hjul är rena och fina. Framsteg. Inför SM-finalen, men nu ska vi skruva så jag inte blir galen. Ja, nej men så det är kvällens uppdateringar. Så hoppas att det går bra för lösten. Vi får se. Ser ni? Det ligger grejer överallt. Men nu sitter en ny, fräsch och fin pump där. Ska bara ha ett nytt hjul, vänta på ett nytt hjul. Men för att det är så här, är det för att oljekylaren sitter där. Jag vill inte ta lös slangarna så där. Kan man bara släppa allting någorlunda och så bara vika upp det så här då. Så framsteg har blivit gjorda. Även beställt ett nytt hjul som sitter här också. Inget fel på det, men om det skulle gå sönder så finns det ett reserv sånt och en till pump. Utifrån det skulle behövas. Nice! Välkommen hit. Nu är det dags att göra en ny bakruta, för jag har lånat en muggig av min kompis. Tack så mycket, Micke. Sen har vi skurit ut här och så blir det att köra med stickande sågen. Man ska bara tejpa lite grann där så det inte blir repet. Så då får den en ny fin bakruta också. Vilka grejer vi gör. Måste ju vara fint. Ibland i alla fall. Ja, men vi ska dra efter den här. Nu är den ju monterad. På! Wow. Hur ska du göra med den där inne då? Den får du krypa in och ta inifrån. Nej då, klättra du. Yeah. You can do it. Du tror på mig? Nej. Det är väldigt trångt här inne. Ja, men in genom krysset där. Jag måste ta av min skor. Kom igen då. Okej, okay. Jag jobbar på det. Så. Försiktig nu. Häng inte sönder. Nej, jag sitter fast lite här. Får dra i bättre vinkel. Va? Ja, jag drar på båda. Oh, vad vackert.
Ja, vad har Gud med det här att göra då? Han har med mycket att göra. Har han mycket att göra? Okej, okay, det säger det. Nej, men så nu. Ny bakruta. Trä för fint. Kanske någon dekal också. Bra. Bra om man har folk till sånt där. Jag är lite för förmögen om min midjemått att ta mig dit. Vet du vad jag ser? En liten reva. Förstörde du bakrutan. Måste vi göra en ny, Sandra? Det var så. Nej då. Den där lilla repan var det inte. Men allting annat är mugget, så det är lugnt. Woo! Fräscht. Tjena. Nu är bilen tillbaka ett stycke. Jag var tvungen att trimma ur det lite grann. Så svängde, då ville det ta. Precis där. Fick ta ur lite grann. Men bilen är ihop. Bakkjol på. Linjerade inte riktigt med avgassystemet. Men det får vara som det. Det får vara lite så. Kanske inte går sönder lika mycket. Men annars är han i alla fulla bruk. Nu ska den lastas och sen ska jag börja gå igenom garaget för att gå igenom vad som behövs när man får att tävla. Så jag ska bara lasta den där, se om jag ryms några däck, och sen om 2 dagar ska jag hämta en buss som vi ska använda, så då ska resten av grejerna dit. Men vi börjar med att köra på bilen. Sen har jag tänkt att jag ska föra lite för- och nackdelar med att åka den här bilen nu när jag ska åka SM-final. Det kommer att bli spännande också, tror jag. Lite lärorikt. Men det är min åsikt vad som är bra med den här bilen och vad som är dåligt med den här bilen inför finalen och de jag kommer möta. Så det blir bra. Välkommen till packnings-SM. Bilen är på släpet. Jag har börjat röja här i garaget. Det behövs. Så nu sitter jag i en schysst stol som jag har fått också. Men ja, hur som. Nu far vi ner på SM-finalen. Ska köra sailing-däcken här. Står det några nya. Och ja, som sagt, varit nöjd med dem. Bara kört en tävling, så svårt att veta. Vi har ju testkört bilen lite mer. Den känns bra. Och sen ja, jag vet inte. Som känslan inför finalen. Grabbarna kör jävligt hårt. De har mer rutin än vad jag har i år. Ja, de är väldigt, man inte lika mycket rattrost. Nu har jag ju kört bilen mer sen vi var i Sundsvall. För innan Sundsvall när vi tävlade så hade jag kört, alltså typ gjort 2 stora donuts och så körde banan baklänges kvällen innan. 2 set däck. Så det var ju också bara så här, ja, det var det han testade. Så, men nu har vi ju bytt framvagn, för den har nog varit krokig sedan tidigare. Jag har fixat till bärarmarna bak, för det var inte gjort sedan 2018. Så jag hade väldigt mycket camber. Så nu är det mindre camber, så vi nöter däcken bättre. Gått igenom, serva. Ja, ni har ju sett, bytt några hjul, fixat. Så jag är ju fortfarande mindre aspekten effekten vad många andra har, men vi får se hur banan är. Den verkar vara ganska tajt och teknisk, så verkar inte bli lika lidande av det. Men jag orkar dra lös hjulen bra på i den hastighet som jag tror banan kommer vara där. Så nu är det väl känslan inför tävlingen är väl mer att komma dit. Vi ska ju bara föra dit mest för oss skoj, men det är ju kul om det går bra. Så det är väl bara att försöka få till ett bra flow, ha bilen lättkörd. Den är relativt lättkörd nu. Vi får se hur det känns där nere, ifall den är sörlig eller ifall man kan vara på dem. Vill inte greppa på allt för mycket. Hoppas på att det inte blir regn. För jag har inga regndäck som jag brukar ha. Så, men vi får se. Men de fördelarna som finns med E30 just nu i alla fall, det är att den är ju relativt lätt. Förhoppningsvis passar utväxlingen ganska bra, så man kan åka på typ en pinne hela vägen. Det hade varit jävligt nice. Och så får vi bara helt enkelt se. Ja, en till fördel är att vi är ju inte med och slåss om mästerskapet. Så vi har ju direkt inga, alltså man behöver inte känna någon press på grund av det. Andra kanske kan ha någon sån känsla. Så vi får se. Den har ju varit ganska bra sidebite hit, så att man kan slänga in den hårt och så stannar den bra. Nu har vi ju pilla och testat lite nya bakvagnsinställningar som ska vara lite snällare i det menet, så att man den inte driver in på banan lika mycket. Men ja, vi får se. Det återstår att se. Vi kommer vara där, hänga. Vi kommer med oss några kompisar också som ska vara där. Stå och flagga och se.
ha det göttigt här i depån med oss. Vi ska hänga lite grann med Simpson. Ja, känner mig riktigt peppad. Vi åker torsdag morgon. Och sen då, ja, kommer dit, rigga lite grann, gå ut och käka. De har ju bankett, de som kör hela serien, men den skippar vi för att vi inte kört serien. Så då får vi gå ut med teamet, käkar. Fredagen preppar, ställer i ordning allting. Träning, kval. Lördag sovmorgon och sen är det lite träning och sen är det topp 32-stegen. Som det ser ut nu så tror jag vi var 37 stycken som ska tävla. Det betyder att 5 stycken kommer att åka ut innan stegen börjar. Vi är 6 stycken wildcards. Det är jag, Jimmy Gustafsson som också körde i Sundsvall. Peter Kille, jävligt trevlig. Laddar alltid hårt. Sen har vi en som kommer att bli riktigt giftig, tror jag. Johan Andersson. Blir svensk mästare, vunnit GDS. Jag och han har haft många battles genom åren. Har inte alltid gått bra för mig, men några gånger har jag lyckats vara med och bråka med han ganska ordentligt. 2018 vann ju han SM. Jag blev 4. Han är extremt duktig. Sen har vi ju alla de här som kör hela serien också. Riktigt, riktigt hårda grabbar. Så både Mattias Johansson som leder den nu, Micke Johansson. Staberg som har kör så jävla hårt i år. Jocke Andersson kör hårt. Kevin Brunberg. Alltså det är så många som kör så hårt. Så det kommer att bli, det kommer inte vara kul att möta någon, om vi säger så. Men vi ska väl försöka komma så förberedda vi kan. Ha en lättkörd bil. Hoppas att vi hänger med någorlunda i fart. Vi har möjlighet att ställa på mer, men vi vill ju fortfarande att det ska se jävligt hårt ut där nere. Så det är väl tanken. Nu ska jag försöka gå igenom allting, de här grejerna runt omkring. Typ packa några lådor med grejer. Jag har några gamla blomplanteringslådor här som brukar få vara reservdelslager. Kan man skriva på dem lite snyggt vad det är på varje. Slipper man hålla på och rycka i varje låda ifall det är tajt läge. Men det blir att ta med sig typ extra drivaxlar, bärarmar fram. Tror jag har någon stötdämpare fram också extra i nödfall. Spindlar, topplagringar, ja men allting som kan bråka. Fick låna en växellåda av Mattias Johansson på grund av att han har bytt till ett annat format. Så han åker ju en riktig racelåda nu, så då får jag låna hans reservlåda. Så ja, knutar, verktyg, alltså allt. Allt ska väl med. Ja, för fan. Nej, men vi ska ner, ösa på, ha jävligt kul. Ska försöka, ja, klippa ihop någonting ganska fort därefter så att ni får en summering av helgen. Kommer väl även finnas på Instagram hur det går, om det går bra. Vi får hoppas det. Annars ska vi bara dit, ha jävligt skoj och försöka peppa. Se ifall vi ska köra något mer nästa år. Ifall vi ska hålla på med SM eller ifall vi ska göra någonting annat. Bygga en annan typ av bil. Förhoppningsvis är bilen hel när vi kommer därifrån. Väldigt tveksam. Brukar jag alltid gå sönder av någon anledning. Undrar varför. Nej, men riktigt taggad. Tack till alla er som har köpt glasögon. De har ju kommit i nya färger nu, lite limited färger. Finns på jimmolosson.se ifall ni vill kolla. Jättetack ni som köper dem. Så de få pengarna som blir över av det går direkt till att underhålla det här vansinnet. Här har vi tält bakom också förresten, som jag har fått låna av Simpson. Så tack Simpson Europe för det. Sen har vi fått lite kepsar och grejer av Honigan som vi ska sälja där nere också, ifall någon vill köpa lite schyssta t-shirt och grejer. Jag har en sån här på Tire Slayer. Man är tydligen det ibland också. Nej, men så det är en liten sammanfattning, lite mina tankar och förhoppningar på det här. Min förhoppning är väl att kunna kvala bättre än vad jag gjorde i Sundsvall och vara med, ja, men ett eller två kliv i stegen i alla fall, beroende på vem jag möter. Den jag inte vill möta tidigt är Mattias Johansson, för han är ju också härifrån lokal. Vi hjälper varandra, bollar mycket idéer och jag vill verkligen att han ska vinna SM-guldet. Det hade varit riktigt kul och så lyfter vi sporten lite mer här uppe. Så då kanske vi får det lite lättare att jaga sponsorer och få lite mer folk och få driftingen att bli bättre. Vi har ju de här sladdkvällarna som vi försöker engagera och få fler och fler att komma och testa och pröva drifting. Ifall de tycker kul så ska vi ha mer och mer av det också. Men ja, det är väl allt för den här gången, så syns vi nere i Linköping. Eller när vi hämtar upp Jim Selin. Det kanske vi gör. Nästa gång får ni nog se. Tjena!